Tjenare. Dags igen för en ny liten snutt från mitt frudelutt. Som ni ser så har jag varit och skottat taket idag. Jag har alltså klippt mig. Inte skottat någon jävla snö och skit, utan jag har klippt mig. Det ser lite mer renhårig ut nu än jag gjorde igår. Jag håller på här och strular med datorn här för att min grannes pojk var här och hjälpte mig, så jag kommer fan inte in på kanalen. Jag vet inte, jag hoppas det löser sig. Men vi får se. Jag håller på här med datorn här, får vi se. Jag hoppas det ska lösa sig. Men det, här, det är alla jävla lösenord man ska hålla reda på. Det är hit och dit och det är... Google ska kolla allting, vet du, och hålla på. Det är ett jävla kontrollsamhälle vi har lever i. Usch. På sätt och vis är det bra att de har kontroll på saker och ting, men ibland tycker jag det går till överdrift. Alltså. Ja, jag tycker det. Jag menar, för att ha ett jävla konto och prata, lägga lite filmer, behöver man vara så förbannat noga med allting då. Den personliga integriteten, den går ju för fan alldeles för långt, tycker jag. Lite skit får man väl ta och tåla, tycker jag. Men en del människor blir ju störda bara om man säger bä, så anmäler de folk, heter vår folkgrupp, och han bär var med. Han jämförde mig med ett får eller lamm eller någonting. Då blir folk ju konstiga alltså, ibland. Jag med. Men så ser det ut. Ja. Vi får se hur det går med det här jävla kanalen om jag kommer in igen eller inte. Jag vet inte, datorn håller på att uppdateringar konfigureras. Den håller på som fan och tuggar här. Jag fattar inte någonting. Det står 100% utfört. Stäng inte av datorn, men när jag är förbannad så håller den på och snurrar. Ja, nu ska vi se. Nu ändrar det sig här. Ja, vi får se. Men det var bara lite information, jag får se vad kommer in. Fan, det är väl lösenorden, man glömmer ju den skiten också. Jag skriver lappar och lägger undan, tycker jag, men jag har missat det här. Nej, jag får hoppas att jag kommer ihåg rätt. Men om jag inte kommer in så vet ni varför. Okej, kylig.